för politiken? Den enskilt viktigaste integrationspolitiska åtgärden, det är ju den, den här debatten men, egentligen handlar om, nämligen tillflödet av nya asylanter och deras anhöriga. För så länge på den tiden du själv var integrationsminister, så finns det ingen integrationspolitik i världen som kommer att hjälpa. Och det, jag tror någonstans att du anar det. Jag märker ju en resa hos dig här från det att du var integrationsminister och helt förnekade invandringens konsekvenser på integrationsproblemen, så kan du ändå idag se ett visst samband på våra egna medborgare. Men du är tyvärr inte hemma än, utan du är ganska nöjd med hur det är idag trots allt. Ni kommer inte kunna lösa integrationen om ni inte förstår den här kopplingen mellan för stor invandring och segregation, splittring. Därför är det den enskilt viktigaste åtgärden. Sen har ju vi under alla de år vi har suttit i riksdagen varit oerhört tydliga med att vi måste satsa på att människor ska lära sig språket. Man måste anpassa sig. Man kan inte komma till Sverige och förvänta sig att man ska kunna leva som man gjorde i sitt tidigare hemland. Man kan inte komma till Sverige och förvänta sig att man får bidrag så fort man sätter sin fot på backen i Sverige. Man kan inte komma till Sverige och tro att man ska kunna begå brott här utan att återsändas och så vidare och så vidare. Men allt det där har ju ni i decennier släppt igenom. Det är ju er politik. Det är ju den politik som du själv förde som integrationsminister som fortfarande ligger till grund för hur integrationssituationen ser ut idag. Är det inte dags att vi tänker om? Är det inte dags att vi har en kravbaserad integrationspolitik i kombination med en väldigt, väldigt stram migrationspolitik? Då kanske vi kan lyckas. Det kommer bli oerhört svårt, men det kan gå. Men ska vi fortsätta med en ansvarslös invandringspolitik, då kommer ni aldrig lyckas. Med en asylpolitik.